Efter alla jul- och nyårsmatcher, fotbollsengland tar fart och vallfärdar mot den klassiska tredje FA-cup-omgången med allt vad det innebär med cupskärm där smålag får och ibland också tar chansen mot storklubbarna. Några rena Premier League-möten är det också frågan om. Och mitt i allt det här, ett öppet transferfönster med full fart när det gäller kommers. Rena korsdraget väntas så småningom. Det är också ämnet i veckans fredagsmagasin. Ett kort utdrag ur det, Ola och Ola i transferfönstret, om vad just ditt lag kan tänkas att behöva. Stoke möter Doncaster från League One, mittenlag där. Det är tredje divisionen i FA-cupen. Mittenlag i Premier League, uh-huh. Stoke, med stort utropstecken efter sig, eller hur? Framförallt för att de inte spelar det som vi är vana att se Stoke spela. Teknisk fotboll är vi inte vana. Teknisk anfallsfotboll med små kreativa spelare är vi inte heller vana. BMX-kedjan har verkligen varit rolig att se. Ja, och vi är vana. Arnautovic och Shaqiri, om man inte har hängt med. Just det. Och vi är vana att se Crouch och Walters och liksom långa bollar upp och tryck fast den och nicka in den eller stoka in den. Så att det har ju blivit lite grann placeringen i där de brukar vara någonstans så, men man tycker om dem nu på ett annat sätt och det är intressant. Jag är tveksam till om Bojan kommer att hålla som en toppforward i det där. Han är ju en flytande mittfältare så, men och jag tror någonstans att antingen så är man nöjda med de spelarna som sitter precis utanför, som är de gamla stokspelarna i Crouch, Walters, sen har man José Lu och Diouf också utanför. Alternativet skulle ju vara att ta in en riktigt striker i sådana fall, men jag undrar om de gör det. Jag tror inte det. Får ju tillbaka Peter Crouch. Han är på väg tillbaka. Det blir ju ett alternativ verkligen till Bojan. Det blir en Carroll typ. Eller om Arnautovic fortsätter att vara sådär lite varannan, ja. Eller var tredje, ja. Matchspelare. Ja. Men det som är med Mark Hughes, det är ju liksom att han kan spela både liksom den fysiska och organisatoriska fotbollen, men också släppa loss krafterna som man har gjort där när man ser att när de spelar ut topplagen verkligen, när BMX rullar igång sitt spel. Jag tänker mig en spelare som ofta gör mål i Everton, som har varslats om att Martinez kan tänka sig släppa. Det är Naismith. Nu vet jag inte om han just går till Stoke, men det skulle kunna vara en sån klubb där han skulle kunna gå till. Förutom Doncaster så har de i ligan sen Norwich, därefter, lyssna, Arsenal, Leicester, Liverpool, Manchester United, Everton. Mm. Känns som att de kommer testas. Ja. Och då blir det en testning av kontinuiteten av att möta de bra lagen konstant så att säga. Och inte bara möta ett topplag här och där och göra riktigt bra. För det har de redan gjort. Och nu gäller det liksom att hålla i det där. En annan sak. Behålla Jack Butland. Om nu till exempel Liverpool får för sig att Simon Mignolet inte håller riktigt och ute efter någon målvakt och en Englands landslagsmålvakt. Det kan vara väl så svårt. Annars har en Shay Given att slänga in eller bakom honom. Eller så tittar man sig om efter något alternativ. Men då ska den gå in och göra det Butland har gjort under hösten här. Så att det är en uppgift som blir tuff för Mark Hughes att hålla i. Kik efter Unibets nya spelmagasin av spelare för spelare, där jag, Thomas Wilbacher, och spelanalytiken Daniel Olenklint analyserar och ger de bästa spelförslagen i Europas toppligor och för all del även Champions League. Missa inte det.